Vi befinner oss i Toscana. Det här är en Vino Nobile di Montepulciano, DOCG. Det står för det nobla vinet ifrån staden Montepulciano. Det har ingenting med druvan Montepulciano att göra, utan här, eftersom vi är i Toscana, så är det förstås en Sangiovese. Bara för att göra det enklare för oss så heter Sangiovese just i den här staden Prugnolo. Men det är en Sangiovese och en typisk sådan. Om vi tar och doftar lite på den. Så känner vi tydliga dofter av körsbär. Lite kryddighet, lite örter. Lite riktigt mörk choklad. Det här är ett fantastiskt vin att ta fram till oxkött. Gärna lite blodigt stekt oxkött, en fin filé som man har bara precis brynt på utanpå. Eller en oxstek. Perfekt också till italienska charkuterier. Toscana är ju berömt för sina lufttorkade skinkor, för sina fantastiska korvar. Och det här är ett perfekt vin att ta fram till en sådan liten enkel inledning till en måltid med lite olika uppskurna korvar.